Sverige styrs av mentala fetton och vad ett mentalt fetto är, det ska jag förklara för dig nu. En socialdemokratisk politiker i Malmö trodde att hon talar på en Palestina demonstration, men upptäckte ganska snart att hon talar på en Hamas demonstration. Civila palestinier ska inte straffas för Hamas terrorhandlingar. handlingar. Och det är just det som händer nu. Civila palestinier ska inte straffas för Hamas terrorhandlingar. Det är ju en mening som man skulle kunna tro skulle vara ganska okontroversiell att yppa. Men att kalla Hamas för terrorister är liksom inget som låter sig göras på ett torg i Malmö. Bara så där. Inte längre i alla fall. Observera också att när hon fick gå ner från scenen så togs hon emot av ingen mindre än Jamal El-Haj, eller som Magdalena Andersson kallar honom, Jamal Hamas, vilket hon ju gör helt utan någon som helst anledning. En helt vanlig dag i Malmö där sossarna försöker fjäska för sina nya väljare. Men det går sådär. Om de inte ger jas till Hamas snart så har väl Nyans 47 procent av rösterna i den här snart. Men kom ihåg att invandringen till och folkutbytet i Malmö för det första inte skett och för det andra så har det skett för att S inte kunde göra något åt det på grund av att Sverigedemokraterna ville göra något åt det. Jag förklarar ju den logiken i tidigare avsnitt. Och nu är man inne på samma tema igen, fast den här gången så är det inte SDs fel att S förde socialdemokratisk invandringspolitik. Nu är det Miljöpartiets fel att S förde socialdemokratisk miljöpolitik som bland annat gått ut på att man varit bidragande i en kapitalförstöring som får amiralgeneral Lorentz den äldres konststycke att 1676 volta med flaggskeppet Kronan utanför Öland var på hela krigskassan följde med ner i plurret. Att framstå som ren småpotatis i jämförelse med nedläggning av fullt fungerande kärnkraft. Och faktum är att det är småpotatis i jämförelse. Men nu går man ut med att sin förda miljöpolitik var helt kass och att det ju egentligen var Miljöpartiets fel alltihop. Ni vet, sossarna med sina ynka 4 av rösterna var ju helt beroende av Miljöpartiet som graviterar runt 30 35 Eller hur det nu var. Klart är det i alla fall att Socialdemokraterna inte såg att sin praktiserade doktrin avseende skamlöshet och ödmjukhet i alla fall. De kör fortfarande på samma sorts nivå av självinsikt. Sen har vi haft premiär av något som vi alla suttit och väntat på. Jens Nylander har äntligen lanserat sitt så kallade kommunverktyg där han sammanställt merparten av alla kommuners fakturor. På kommun.jensnylander.com kan du gå in och granska din eller någon annans kommun. Huruvida det kan användas för att sätta efter och driva ut den sinnesslöa slöseri kartellens klegokrater från folkmaktens parlament återstår att se. Men oavsett vad måste man erkänna att det ändå är ett ambitiöst och inte minst fint initiativ. Sånt, sånt här gillar jag. Och jag hoppas kunna rikta den svenska populismens samlade autistkår i riktning mot det här. Likt en night goblin herde skrämmer igång en skock -squeeze. Sök! Suck. Fakturerar man 20 000–40 000 i, i, i månaden och, i tolv, och har det 12 månader och har det på 220 kommuner i 15–16 år... då blir det en hel del pengar. Det är, och det är det jag menar. att Det är där nere vi har de stora problemen. Att många kritiserar ju de här upphandlingarna. Där vill jag nog säga att det är ganska... Även om man kan säga så här ibland att ja, men den där upphandlingen är konstruerad mot den där leverantören. Ja, ja, ja. Sånt händer. Men, Tänk två gånger till. Det är i alla fall en upphandling. Det är i alla fall någon som har gjort någonting. Vad, vad är det för typ av produkt som de här säljer? då? Webbpubliceringsverktyg, alltså Allting inom it det sticker ut väldigt förekommande. Alltså för... Hela intervjun med Jens kan du se på Riks. Antingen efter det här avsnittet släpps eller före. Någon gång, hoppas jag. Tror jag säkert. Om ni bara visste hur mycket skit det är som, som inte duls i kommunerna utan snarare sker helt öppet. Det behöver inte ens vara korruption eller inkompetens. Det är bara funktionell dumhet, institutionell trötthet, avsaknad av kontroll, dekadens. Och det ligger där mitt framför ögonen på oss. Men inbäddat i offentlighetsprincipens oändliga informationstillgång vad med man riskerar att missa skogen för alla träden. Som att kommun efter kommun betalar överpris för något så enkelt som hemsidor, vilket kan verka som små summor i respektive kommuns perspektiv, men som över åren adderar upp till miljardbelopp. Bara för att nämna ett av typ 14 triljoner exempel på hur vi fullkomligt pissar på den gamla mullers bevingade ord om att varje förslösad skattekrona är en stuld från folket. Och det här går ju igen på typ alla områden i hela offentliga sektorn, även på de poster vi inte tänker är orimliga. Och, och, och bakom det här så har vi en attityd kring alla inköp, kring alla våra gemensamma pengar som om de inte vore frukten av respektive dödlig banans produktiva tidsfönster här på jorden. När dysfunktionella skithålsländers korruption gör sig påmind så är det lätt att se den medvetna agensen i den. Du kan liksom se hur militären eller polisen tar emot ett kuvert. Du kan se politikerns palats bredvid arbetarens ruckel. I Sverige är det på något sätt värre. Om alla våra problem hade kunnat förklaras med att politikerna och deras mäktiga allierade var kapabla att vara aktiva och involverade i exakt varje aspekt av vårt samhälleliga förfall så hade det varit bättre än hur verkligheten ser ut. Sverige går åt helvete, delvis för att vi accepterat en slapp attityd. Vi är inte som vakten vid vägspärren i Västafrika som självmedvetet tar emot ett kuvert och pissar på samhällskontraktet. Han bryr sig i alla fall om någonting. Nej. Här bang spruttibangbang bajsar vi bort våra surt förvärvade skatteslantar med en jävla axelryckning, helt obrydd om i vilken generell riktning vi skiter iväg dem i. Det är värre. Det är tusen gånger värre än medveten korruption. För det kan du leta upp ansvar och skjuta skallen av dem. Men vad gör man när, när, när det här liksom har blivit en, en accepterad kultur i hela samhället? Och det är det här det är det här som vi hittar bakom varje jävla beslut om att slösa i det lilla som i det stora. En kommun har inte problem att köpa en tjänst för 30 000 kronor i månaden när den kan driva in 10 miljarder per år från de som kommunen ska sörja för. Men. Någonstans borde någon ha en synaps i hjärnklumpen som åtminstone ger ifrån sig en liten. Puff. Att så här borde man inte göra. Men det som vi alla lurat oss till att anse vara legitimt är att det enda vi ska bry oss om är att vi inte ska bry oss. Inte tillräckligt. Och sen när man kukar ur över det här så står någon munandandes obrydd idiot vid sidan av och typ klagar på språkbruket. Kommer vi betala överpris för den här tjänsten? Även om vi har massor med pengar? Är det liksom rimligt att punga ut 30 000 kronor i månaden för en jävla hemsidestjänst. Kommer vi förstöra autistiska barns liv om vi lägger ner deras skola och om kullkastar hela deras omgivning? Kommer vi kunna garantera en trygg tillvaro för de äldre om vi använder deras ålderdomshem som statistik, dopingcenter för kusininavlade analfabeter från Afrikas horn? Kommer vi förstöra den samhälleliga stabiliteten om vi anammar gräns och kravlöshet på de politiska områden där det spelar som störst roll? Kommer vi klara energiförsörjningen om vi inte bygger nya kärnkraftverk innan vi lägger ner de gamla? Det här är frågor som i allt för många fall allt för många ansvariga personer inte ställt i tillräcklig utsträckning. Och i de fall man faktiskt ställt dessa frågor så har man gjort så för att kunna genväga sig därifrån med någon jävla halvmesyr till lösning. Man har liksom fyllt i boxen för målet, men man har inte uppnått målet. Och ansvariga har suttit och varit mentalt feta. Det syns inte på dem. De ser ut på en massa olika sätt. Korta, tjocka, långa, smala, fula eller närkingar. Poängen är hur de är som personer och hur de agerar i sina respektive roller. I varenda fall jag räknar upp hittar vi munandandes feta, slöa kräk. De kan se ut att bry sig jättemycket om de blir konfronterade, men innerst inne är de, är de obrydda. De är inte mer med i matchen än en uppspydd pudding De är liksom slabbiga i hjärnan, mentalt feta. Jag, jag vet inte om jag får fram min poäng här, men, men det, det, det jag söker efter är att beteendet som ger upphov till konstant jävla slöseri, det går djupare än okunskap om hur ettor och nollor förhåller sig. Kritik mot användning av skattemedel får inte stanna på den platta nivån om siffror. Siffrorna är bara en förlängning på något djupare. Det handlar om en attityd, en slapp och sinnesslö attityd. En internaliserad ignorans om själsligt feta människor som mentalt andas med munnen. Och det är vissa som gör det och som har ett helvete med det och som kämpar med det där och så. Men, men då pratar vi på en liksom fysisk köttslig nivå, inte själslig. Ett själsligt fetto är den typen av fetto som infesterat. Det, nu, nu är inte rätt svenskt ord, men, men nu är det det! Ett infested. De har infesterat hela samhället, varenda jävla institution, inte bara offentliga, privata också. Du hittar den här typen av fettomfattning överallt idag. Banken, vården, polisen, domstolarna, Postnord går till jobbet. Inte för att göra jobbet utan. För att vara där bara. Helt, helt utan sammanhang. Annars alltså när man är trög i huvudet. Det är hantverkaren som sätter fönstret upp och ner och sen går hem och sen ändå skickar fakturan dagen efter. Det är SOS-operatören som inte tar den panikslagna medborgaren på allvar, trots att han skriker att han inte kan andas han sju gånger innan det är att han kvävs av smärtorna av sin spruckna mjälte. Och naturligtvis är det var och varannan handläggare och inte minst chef på varenda myndighet och offentlig förvaltning. De sitter där och munandas och, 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 mun andas och typ kollar på och ingen slår dem i ansiktet. Och så tror folk att vi kan råda bot på den här jävla skiten. Börjar man flytta pengar från en plats till en annan som om man skulle flytta schackpjäser. Den här typen av nyheter kommer ju var och varannan dag. Kommunen ska spara. Denna gång kirna. Och vad? V vad är det den här gången då? Mjölk till skolbarnen och efterrätterna till de äldre. Och summorna motsvarar typ en halv kommunikationsdirektör eller annan oklar hittepåtjänst vars gemensamma nämnare att de inte kan svara på vad fan de ens gör på jobbet. Samtidigt som kommunen bygger nya badhus och stadshus för fan miljardbelopp. Och nu kommer ju någon själsligt fet susse från norr och säger att det är för att man har flytt. Då, nej. Och ja, det är också. Man har behövt flytta Kirna för att stan har legat på norra halvklotets rikaste jävla gruvtillgångar. Men vet råd med mjölk i skolan eller något torrt bullhelvete till tant Agda. Fullkomligt omöjliga utgifter att täcka för i-landet Sverige. Om, om, vi pratade ju om Kiruna lite, att de hade dragit in skolmjölken där. Kan man kika lite om man hittar något speciellt på just den kommunen? Ja, jag, jag twittrade ju lite om Kiruna och, och tyckte att tar man upp killarna på skärmen och så tittar man då som som vi har pratat om innan då om de här organisationskonsulterna som hade SNIK 220 som är den där hemliga koden brukar jag kalla. Här har vi då ett antal leverantörer som förekommer på den här koden. 2,8 miljoner i faktura? Står det ja, på en enda leverantör. Oftast då, när man summerar upp de här leverantörerna så blir det ofantligt mycket pengar för en ja. kommun och här ska man verkligen ta sig en funderare på vad man behöver för resurser mm. i kommunen. Det är, vissa av de här är ju rena självklara Öhrlings Primes Coopers, det kan jag avse revisioner och annat, mm. men det är ändå ett väsentligt belopp, 2,1 miljoner. Så att de här skulle jag, om jag jobbar på en kommun som Kiruna och skulle fundera på om jag skulle skicka ut ett meddelande om att dra in skolmjölk, då skulle jag först fundera på kan jag göra någonting på mina organisationskonsulter mm. först. Men det är ju alltid det här. Det, det här, det här, är min, det här är min vardag. Man får in ärende efter ärende där de anständiga partierna har majoritet. Vartannat ärende handlar om nedskärningar på vård, skola och omsorg eller avgiftshöjningar inom typ alla områden. Och övriga ärenden handlar om nya spännande projekt och experiment som man ska slösa pengar på. Och så mitt i den här nedåtgående spiralen så står the usual fucking suspects och skriker om att om inte regeringen ger tusen miljarder till i statsbidrag till alla kommuner och regioner så kommer det bli nedskärningar. Nej, nej, Nej! Om du ger tusen miljarder till en kommun så kommer de inte köpa en hemsida för 30 000 kronor i månaden. Då kommer de köpa 45 000 hemsidor för 18 biljoner i månaden styck. Mellan skillnaden finansieras med några jävla sms-lån från kommunen i väst och ingen jävel kommer höja på ögonbrynen. Så vill inte jag svär åt eländet. Man, man får inte svära. Och om du inte ger tusen miljarder till i bidrag så kommer kommuner och regioner ändå att köpa hemsidor för 30 000 kronor i månaden eller chockbelåna befolkningen generationer framöver för att. Samtidigt som man säger att man inte kan prioritera eller agera på annat sätt om man inte får mer, får mer pengar. Problemet är inte i huvudsak summan på pengarna det är vem man ger pengarna till. Testa att ge samma summa pengar till Warren Buffett eller till pundar Det kommer liksom bli lite olika resultat då och varje gång vi låter våra pengar administreras av mentala fetton så går det åt helvete. Man ska inte ge pengar till mentala fetton och definitivt inte makt. Man ska inte ens ge jobb till mentala fetton. Jag vill ösa miljarder över sjukvården. Men vad, vad gör det om vi tillåter att den huserar mentala fetton? De allra flesta som jobbar inom vården är ju naturligtvis raka motsatsen. Så här, de, de är aktiva, de har synapser, de reagerar, de agerar. Men så finns det ju tyvärr de som inte gör vad de ska, även inom vården. Det är inte bara så enkelt att sjukvården behöver mer resurser. Och Så är det också. Men för att ta ett exempel. En gammal tant kommer in till sjukhuset med annöd. Varje patient ska kontrolleras av en sköterska innan patienten skickas vidare. Sköterskan underrättas. Och här kommer twisten. Men hon är för fet för att lyfta på sitt arsle och masa sig ut till väntrummet för att ens slänga en blick på tanten. Och, och nu pratar vi fet på riktigt också. Alltså så fet som man inte orkar göra sitt jävla jobb. Alltså inte bara på grund av den mentala fetman. Då. Och vad händer då? Ja, Tanten håller för fan på att dö. Hon är nu på akuten istället. Och oh, vad blir det för repressalier av det då? Kommer chefen in och skriker. Du är för tjock i huvudet för att vara här. Din sinnesslöa ignorans, din mentala fetma dödar människor. Nej, det finns en acceptans för det här även i vården. Vården blir inte bättre av att den får mer pengar samtidigt som den här typen av idioter får vara kvar. Och exakt samma gäller alla delar av samhället. Och det här har blivit vanligare. Försök att hitta ett enda samhällsproblem där inte de här mentalt upp till halsen med kalsonemätta typerna spelar en central roll. Jag ser det här överallt och den här rötan, den måste rökas ut. Tillbaka till Kiruna. Här. Kolla. Kolla här. Malmtåget spårar ur. Lek med tanken att man mot förmodan skulle bli diktator i det här jävla landet. Man allokerar massvis med resurser till kommuner och regioner och man bestämmer att en liten, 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 liten bråkdel av en fjärt av de intäkter som statliga LKAB genererar ska komma hem kommunerna till del. Då skulle man kunna köpa en, två och kanske till och med tre mjölkpaket extra minst sagt. Och en börle. Men för att LKAB ska kunna generera tillräckliga jävla stålar så måste järnvägen mellan gruvan och Narviks hamn fungera och nu gör den inte det. Och då är frågan är det ett resultat av medvetet sabotage av aktiva fiender med agens från främmande makt som saboterat Malmbanan? Eller är det ett resultat av fienden inom av våra interna evigt återkommande mentala fetton som suttit på maktposition efter maktposition och ställts inför dilemmat huruvida man ska rösta och bygga ut Nordens kanske viktigaste järnvägstråk Eller om man ska sprutti bang bang bajsa bort pengarna på dravel genom en jävla axelryckning. Eller ännu värre, bara tungt flåsande. Samtidigt som man låter infrastrukturen förfalla om det är så att det är våra egna mentala fettons ovilja att göra rätt även här så är frågan vad fan vi ens ska med våra externa fiender till. Vi förgör ju landet så perfekt på egen hand ändå. Jag har sagt det förut och jag säger det igen. Vi har kollektivt slutat göra våra jobb. Vi är inte dåliga på våra jobb. Det är det värsta. Folk är skitduktiga, men vi, vi accepterar slarv. Det kan inte vara slarv om man är dålig, då gör man bara inte jobbet. Men att vara utbildad, att veta hur man ska göra, men ändå inte göra det. Där, där är vi. Att vara en duktig läkare, men ändå sucka åt patienten. Att vara en duktig utredare, men pissa bort rättvisan. Att inte vara med i matchen. Så det räcker inte med att bara visa på vilka budgetposter man ska skära ner på och vilka man ska satsa på. Det har vi tänkt göra det i kommande avsnitt och då får det här vara en påminnelse om brasklappen att Sverige behöver en omfattande revolution avseende de attityder och beteenden som präglar myndigheter, institutioner och i princip var och varannan arbetsplats. Och kortfattat kan det summeras med att vi måste örfila bort alla mentala fetton. Och här vill jag återkomma till Gustav Müller. Det har ju blivit populärt att citera hans ord om att varje förslösad skattekrona är en stöld från folket. Müller var aktiv i just en aktiv politisk rörelse och tid då det ansågs dygdigt att vara med i matchen. När de gamla socialdemokraterna pratar om varje förslösad skattekrona så pratar vi om en agens att jaga, att sätta efter, att vända och vrida, att verkligen dubbelkolla så har man gjort det man ska göra att ställa frågorna inför varje beslut och framförallt att inte att inte eller, eller genväga sig förbi. Men också att göra anspråk på samhällsmakt som helhet, inte som uppstyckade bitar där ens mandat bara sträcker sig så långt som en sin paragraf autistiska tolkning av ämbetet gör. Man hade inte accepterat att statliga gruvbolag mångmiljardvinster samtidigt som hemkommunen skär ner på mjölk till skolbarn och, och mat till äldre. Man hade gjort anspråk på de problemen utifrån att samhället är en helhet. Och sen om man allokerat mer vinster från LKAB till kommunen, men kommunen ändå invisas med att skära ner på barn och äldre samtidigt som man slösar pengar på skrytbyggen. Ja, då hade man avsatt politikerna så vill inte Kiruna-borna drängt dem i gruvhålen innan man hunnit fram. Bakom den här idén om maktanspråk som delvis delas av sossarna än idag i formen av att de tror att de äger Sverige, men inte mer än så, så fanns det något som sedan länge försvunnit från dagens sossar, nämligen deras idé om solidaritet. Inte som något. Oh, jag är så god, nu ska jag ge pengar. Jag ska bort alla mina pengar för jag är så god. Här får du mina pengar. Så, så som vi förstår solidaritet idag. Utan solidaritet i en praktisk bemärkelse så, som, som typ kollektiv terror eller som ett valv. Det varje sten håller upp varandra. Det är min oförmåga är din huvudverk. När man började med att implementera det här närmast sig själv. Inte genom att titta långt bort på någon annan, utan man, man gav sig på latmasken i arbetslaget först. Om inte han gav 100 procent så kommer alla andra behöva jobba ännu mer på grund av honom. Om man inte själv jobbar hårt så fick man känna av det. Och det här, det måste vi komma tillbaka till. Det är naturligtvis så att chefer och politiker ska avlägsna mentala fetton i sina led. Men, men det är också upp till oss alla att avlägsna mentala fetton i vår vardag. Överallt, hela tiden och framförallt om de sitter på maktpositioner. Attitydförändring behöver implementeras från alla håll, inte bara uppifrån och ner eller tvärtom. Så när någon är mentalt fet i din närhet, bli inte mentalt fet tillbaka och svarar med någon krystad likgiltighet om att det är så tråkigt att det blivit så dåligt av, av någon anledning. Nej, Explodera! Bli fullkomligt jävla urkinnig. Saker ska funka. 30 000 i månaden för en hemsida. En indragen efterrätt för en pensionerad gruvarbetare. En misskött järnvägsräls eller acceptans för personer vars slarv på jobbet orsakar död. Det måste möta örfilar och kollektiv tyranni. Politiker av äldre skolan hade inte accepterat att man slarvat med underhåll eller gränsbevakning. De hade inte tillåtit besparingar samtidigt som det slösas. Varje skattekrona ansågs vara en angelägenhet och något att göra anspråk på. Men det här är ju ett jättekonstigt sätt att tänka på för dagens mentala fetton till politiker. Att saker skulle ha ett samband, att saker i ett samhälle skulle hänga ihop och att det skulle finnas ansvar för helheten. Om du påpekar det orimliga i att Sveriges viktigaste järnväg inte är i tillräckligt skick samtidigt som det daddas om snabbtåg för att korta resor i söder med någon timme hit eller dit. Eller att skolbarnen och de äldre som bokstavligt bor någon kilometer från Europas största gruvfyndighet inte ska kunna erhålla något så futtigt som mjölk eller efterrätt. Ja, då kommer dagens politiker skratta åt dig för du inte förstår att det är olika, totalt isolerade bitar. Det finns ingen helhet här. Det finns ingen politisk reflex eller synaps som kommer reagera när skattepengarna fullkomligt forsar ut från offentlig sektor till rent slöseri. Det är bara naturligt. Vi har valt bort det här perspektivet bakom Mullers ord. Vi har ersatt det med mental fetma istället. Så vi kan fortsätta munandas och rycka på axlarna åt den här samhällsutvecklingen som vi tydligen inte kan tro för på något jävla sätt.